tillsammans igen. Blunda jag, det är vi tillsammans igen. Thomas Stenström, ser du månen där du är ikväll? Imorgon är det dags för Så mycket bättre igen. Då kommer vi se mer av Thomas Stenström. Ja, Så mycket bättre säsongen som ju är igång på TV4 lördagar. Nyheter om en liten stund och sen ska vi ta en koll i Radio Båstads kalender också.